Vad tycker Sverigedemokraterna? Partiledare Jimmy Åkesson. Vård. Ska vara samma vård för alla. Gärna privat sjukvård för att korta köerna. Öka antalet vårdplatser. Jobb och pension. Om man får bidrag, till exempel från socialtjänsten, ska man också göra ett enklare jobb, till exempel plocka skräp. Fler lärlingsjobb. Till exempel ska en person kunna lära sig att bli målare och få en lägre lön för detta. Göra det lättare för småföretag att ha verksamhet. Mindre byråkrati. Höja pensioner med 1 000 kronor per månad, men inte höjd pensionsålder. Många äldre är slitna, så de ska inte jobba längre. Klimat. Mer kärnkraft. Minska övergödning i Östersjön. Öka konsumtionen av varor från Sverige för att slippa onödig frakt. Sänk skatten på bränsle så att fler kan använda sin bil mer. Lag och ordning. De som gör brott i gäng ska få längre fängelsestraff. Öka antalet poliser. Utvisa utländska kriminella och ta tillbaka deras medborgarskap. Höj straffen för allvarliga brott. Minska kraftigt på invandringen eftersom det är mest invandrare som begår grova brott. Integration och flyktingar. Minska på asylinvandringen kraftigt. Ta bara emot invandrare från länder nära Sverige och om det är krig. De ska åka tillbaka till sina länder sen. Minska mycket på antalet släktingar som kommer. Det ska bli lättare att utvisa invandrare. Om du ska bli medborgare måste du kunna svenska, ha ett jobb som du klarar dig på, ha bott här länge och veta hur Sverige fungerar. Folk från andra länder ska inte komma och ta jobb från arbetslösa som redan bor i Sverige.